Vi kör på säkerhet här. Jajamensan. Det är helt fritt. Ja, sen så det. Ja, så luktar det där lite. Alltid. Hon borta. Nej, nu hoppar hon över ett hinder. Efter Marie, va? Missade hon ett hinder så här? Missade hon ett hinder? Ja. Det är därför hon inte viskar. Ja, det är...
Det luktar någonting där uppe. Nej, det börjar med, vad heter den, viadukten. Jaha, okej, jag ser inte den. Står jag i vägen nu? Nej, det är en buske. Springer hon runt hela? Som hon har på rätt sida. Jaha, hon fångar upp henne. Nej, precis. Nej, jag tycker det är bara helt... Vi skulle behöva träna på slalom. En vecka. Det är ju helt pension. Då får de börja om. Ja. Det är faktiskt det är ju svårt och så nu är hon trötta också. Nu börjar hon tappa motivationen här. Kom igen nu, lite mer fart. Har lite tid att ta igen. Jag tror ju att hon kanske har funnits sedan 2000. Oj. 20 poäng så där, där, tre händer. Alltså
Karin är jäkligt bra på handlingen av filmen.